Hej igen. På lektion nummer 10 så sa jag i slutet välkommen till nästa lektion. Men då lurades jag lite grann, men det var inte med flit. Utan det blev så här då att jag har lagt in 5 stycken teorilektioner där man lär sig då allt om skalor och treklanger. Olika skalor. Det finns ju olika skalor. Men på den här lektionen så hade jag tänkt att lära ut Pippi Långstrump och Fattig bonde. Pippi Långstrump i D-dur-skalan och Fattig bonde i G-dur-skalan. Så. Om det här blir för svårt nu, då är det nog vettigt om du backar och tittar på de här teorilektionerna. Eller förresten, du ska titta på teorilektionerna så att du förstår skalor och treklanger. D-dur-skalan på D och A-strängen, det kan du redan va. D, E, Fis, G, A, B, Sis, D. Okej, men om man nu ska gå upp på E-strängen, då har vi D, ljusa D, E, Fis, och så kommer G. Mellan Fis och G i D-dur-skalan så är det halvtonsteg. Och det är för att det är mellan tredje och fjärde ton. Första, andra, tredje och fjärde. Precis som där. D, Fis, G. Där hamnar det halva tonsteget. Där, mellan långfingret och ringfingret. Första tonen, andra tonen, tredje tonen och fjärde tonen. Men här, om vi går från ljusa D. D, första tonen. E, andra tonen. Fis, tredje tonen. Och G, fjärde tonen. Då hamnar det halva tonsteget mellan pek och låg. Okej. Pippi Långstrump. Den låter ungefär så här va. Sakta med tonnamn. A, D, Fis, D, E, G, Fis, E, D, Sis, E, A, Sis, D, Fis, E, G, Fis, E, D, Sis, E.
om vi tar den lite fortare och tittar lite mer på stråkföring, så har jag några ställen där jag binder ihop två toner. Det gjorde jag inte nu. Men det blir lite lättare om man ska spela fort. Då spelar jag så här. Här. Två stycken på uppstråk. Bakstråken. Och så får man flytta tillbaks när man börjar om. Också ha mer avancerad stråkföring på den här låten. Men, lycka till! Nu ska vi titta på G-dur-skalan. D-dur-skalan, David-dur, den var ju... Så va? Om vi startar på G och ser till att vi får ett halvt tonsteg mellan tredje och fjärde tonen, vad händer då? G, första ton, A, andra ton, B, tredje ton, C, fjärde ton. Det blir alltså ett C i G-durskalan. Det finns inget cis i G-durskalan. Annars är det i princip samma toner. Eller det är samma toner, men... Det finns inget cis i G-dur, utan det finns ett C. Och C ligger tätt ihop med första fingret på A-strängen. Så här då. G, A, B, C, D, E, fis, G. Första ton, andra ton, tredje ton. Fjärde ton, tredje och fjärde, femte, sjätte, sjunde och sista. Tredje och fjärde, sjunde och sista, halvtonsteg. Men, fattig bonddräng då? I G-dur. G-dur-skalans toner. Jo, jag kan säga det också, att tonen E, den finns ju också på A-strängen, fjärde fingret. Alltså, lös E-sträng och A-strängen, fjärde fingret, samma ton. Och det där använder jag ibland för att slippa byta sträng med stråken. Okej, fattig bonddräng. Melodin går ju så här, va?
lillfingret. Säger vi att vi ses på nästa lektion, eller? Ja, vi hoppas det.